Fantastisk travdag med lopp 12, 100 kvar till start. Det börjar illa för två trollhunter som galopperar. Nummer 3, Joker of Steel, är ju invändigt. 5, Katla mitt i banan, skjuter till ledningen. Känner du 4, Cosmic Photo, 6, Blue Max in. Som andra häst i tredje spår just nu, nummer 7, Jackson VS. 5, Katla med 6, Blue Max in på, bakom sig just nu. Då provar Berg istället med 4, Cosmic Photo. Och ser ut att få överta ledningen. 7, Jackson VS fortsatt i tredje, landar nu utvändigt ledande nummer 4, Cosmic Photo. Andra utvändigt för det tredje, Joker of Steel. Tredje invändigt 6, Blue Max in. Fjärde invändigt 10, Namur. Tredje utvändigt för 11, Light Bay. Fjärde utvändigt 12, Strong Lover. Då galopperar nummer 4, Cosmic Photo. Då är det 5, Katla i ledning igen med 7, Jackson VS på utsidan. Vi öppnade 500 meter på en 11,8. Nu är det Jackson VS som leder. Ger då positionen som först häst i andra spåret till 3, Joker of Steel. Fjärde utvändigt 9, Big Hug. Femte utvändigt 8, Golden Witcher. Där bakom 4, Cosmic Photo. 1000 meter, en 12,9. Som femte häst på innerspår, nummer 1, Dancing with Demons. Sjätte invändigt för 4, Cosmic Photo. Ledare gör 7, Jackson VS. I rygg på ledaren 5, Katla på dennes utsida. Nummer 3, Joker of Steel. I tredje spår då, nummer 12, Strong Lover. Samtidigt som vi passerar 1500 meter på 7, Jackson VS på kilometertiden. En 13,5. Var på utsidan nummer 3, Joker of Steel. Rygg på ledan nummer 5, Katla. Tredje invändigt för 6, Blue Max in. 400 meter kvar till mål för nummer 7, Jackson VS och André Eklund. Har en längsledning ner till andrahästen som är 5, Katla. Där bakom nummer 3, Joker of Steel. Som fjärde, nu till angreppen nummer 11, Light Bay. In på upploppet för sista gången ikväll. Nummer 7, Jackson VS leder. Då provar nummer 11, Light Bay, med en saftig spurt mitt i banan. 7, Jackson VS, 11, Light Bay. 7, Jackson VS, 11, Light Bay. Det är nummer 7, Jackson VS, André Eklund.
Resultatlopp 12, Hambokväll på Lyon. Här vann nummer 7, Jackson VS och André Eklund. 2 är mål nummer 11, Light Bay, Erik Arlidsson. 3 är mål nummer 5, Katla Missödlund.